Show. Ni kan alltid till oss två. Till vår bäst, eller hur? När det handlar om Isak Kizetelin, han... Jag måste säga att det var ni kan alltid. Så att, hoppas ni kollar in den här. Vänta. Jag gillar till oss väldigt mycket, som ni kanske har sett på Instagram och Musical.ly. Ni som har mig där, filmar den och kollar på mig där. Så han bäst, okej. Okay. Så gör vi en ny till oss. Theos bild. Men Theos 2 heter jag rum. Så att det är nice i alla fall. Och först en gång visade video om försnack om VM-match idag och sånt. Men så blev det inte så att vi körde här istället. Men i alla fall prenumerera. Jag kan gilla till min kanal. Så är det bästa Theos. Jag älskar dig. Pum, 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 pum. Tja. Kolla.